Arena. Jag lämnar nu över ordet till Luleå Hockeys styrelseordförande Kurt Johansson. Hockeyvänner, det här är en stor dag för oss alla. Onsdagen den 23 november 2011 kommer för evigt att stå i Luleå Hockeys historieböcker när vi nu ikväll med den här ceremonin vill hylla Jarmo Myllys för hans framgångsrika år i Luleå Hockey. Luleå Hockey har under årens lopp haft många fantastiska idrottsprofiler i sitt lag. Några av de bästa ser ni här på isen idag. Men en enig jury hade inga större problem att utse sin kandidat när en ny tröja ska hissas i taket här ikväll. Och de har gjort det med följande motivering. Jag citerar. Det finns spelare som har en förmåga att vara bäst när det verkligen gäller. Som växer när pressen är som störst. Spelare som har en förmåga att briljera där andra viker ner sig. Jarmo Myllys var en sån spelare. Under sina 7 säsonger var han inte bara en stark bidragande orsak till att vi vann klubbens första SM-guld 1996. Han var också en fantastisk ambassadör för Luleå Hockey. En stjärna som marknadsförde vår klubb på ett enastående sätt. Ja, Jarmo. Vi från Luleå Hockey är oerhört tacksamma och stolta över att du vill vara med oss här ikväll. En kväll där vi officiellt slår fast att du är en sann Luleå Hockey-legendar. Tack, Jarmo.
Så var det dags. Nummer 35 hissas till taket. Huvudperson, mina damer och herrar, Jarmo Myllys. Jag vill av en hela mitt hjärta tacka Luleå Hockey för denna värdiga och orföriga glömliga hyllning. Jag vill även tacka Luleå Hockey samt alla fans, publiken, min familj, för det fantastiska år som jag fått uppleva här i Luleå. Tack! Vi ska ju faktiskt ha lite hockeymatch här. Och jag tänkte, vad passar väl inte bättre än att Jarmo får göra ett symboliskt nedsläpp. Jag skulle vilja ha ut på isen lagens två målvakter.